Sådär, nu tror jag börjar med att nötmarängen. Sätt igång! Jag måste sätta på ugnen först. 175 grader. Sen ska Lina hacka nöt. Nej, men vilken grej! En miljövänlig mixer. Ja! Det här är så skönt. Slipper jag hacka och grejer. Det är som en utombordare med dåliga tändstift. Lina hackar 1,5 deciliter hasselnötter. Sen separerar hon äggvitan till marängen och sparar gulorna som ska användas till glassen. Då tar jag vispa där. Vitan till marängen alltså. Och så det obligatoriska testet. Testar vi för det funkar. 1, 2, 3. Yes. Åh, jag längtar fortfarande efter den där gången då testet inte kommer att funka. Lina har i 1 deciliter socker. Och nötterna. Det ska vispas igen. Hur då? Lite sakta. Bara veva runt det. Och när det är gjort har Lina ner nötmarängen i en form som hon sätter in i ugnen. Hur länge? 15 minuter. Jaha, det låter lite kort. Nu kör vi själva glassmeten. Ja, ja. Lina börjar med att krossa daimen. Sen gör hon glassmeten genom att vispa grädde lite lätt och tillsätta 1 deciliter socker och så äggulorna. Och efter det ska det vispas igen. Så väntar jag med daimen tills dess att vi precis ska... Den slänger jag ner precis innan jag häller på den i tårtan. Jaså? Jag tror jag ställer lite kallt under tiden. Jag hade helst sett att den stått kvar, men om du måste så... Du blev den verkligen klar? Den är jättebra. Jag gjorde bara lite fluff i den, men hög och fin. Den kommer ju sjunka lite, tror jag. Men så här lite gyllenbrun. Okej. Det kanske bara är jag, men står det verkligen 15 minuter i receptet? 30 minuter stod det. Jag tog ut 15 minuter för tidigt. Nej, men det var det jag trodde. Jag har gjort fel. Vill inte vara den som är den, men vad var det jag sa? In igen med den. Tror det funkar så? Det blir säkert jättebra, va? Ja, ser som en match i 2 halvlekar. 2 gånger 15 minuter. Medan marängen blir klar så skär Lina upp härliga bär. Och när marängen sen gräddats klart, då ska den svalda. Nu är marängen kall. Nu slänger vi det här. I med den krossade daimen. Och sen? Blanda runt. Och sen? Häller över detta här i. Och vad har vi då? Nu har vi den i färdig norsk iskaka. Det är alltså det som är norsk iskaka. Sådär. Minst 3 timmar. Du är säker på att det inte är 6 timmar? Ja, det är ju problem med tiden ibland. Sådär, nu kör vi efterrätten. Precis. Lisa, förlåt mig, Lina skär upp. Känns det som den ska? Den är helt precis perfekt, Tina. Tina? Nej, jag heter Pia. Kan du berätta lite om kakan? Receptet har jag fått från min systers man för länge sedan. Så jag vet inte vad det är namnet som är norskt. Iskaka. Så du har ingen aning? Olle tror jag vet. Fråga Olle. Ja, det har jag gjort förr, så jag kollar med honom. Till efterrätt blir det norsk iskaka på nötmaräng som serveras med färska röda och blåa bär.